Varför har en vindturbin tre blad? Som den här. Jo, en vindturbin kan ha 1 eller 100 blad och ändå ta ut nästan lika mycket energi. Ni har säkert sett vilda västensnurror med många blad som användes för att pumpa vatten. Hur kan då en turbin med 1 eller 100 blad ta ut nästan lika mycket energi? Jo, när man tar ut energi från luften så bromsar man luftflödet. Och det gör man lagom mycket. Bromsar man för mycket så tar man inte ut maximalt med energi. Bromsar man för lite tar man inte heller ut maximalt med energi. Den optimala uppbromsningen är oberoende av antalet blad. Har man många blad så låter man turbinen snurra långsamt. Om man får blad så får den istället snurra snabbare. Och spetsen på en trebladig turbin rör sig ungefär 70 meter per sekund. Det motsvarar ungefär 250 km i timmen. De flesta tillverkarna också kommer fram till att en trebladig design är den bästa designen. Varje blad kostar pengar att tillverka. Och därför är fördel med så få blad som möjligt. Tre blad också visat sig ge bra balans i rotornavet. Vid Högskolan på Gotland så har vi många vindkraftskurser. Våra tidigare studenter jobbar idag som projektörer på energibolag, planerare på myndigheter eller tekniker inom de många olika teknikområden som ansluter till vindkraft. Jag heter Stefan Ivanell och är ämnesansvarig för energiteknik på Högskolan på Gotland.